konsten, nu har vi ärget tusenden som bygger landet. Vi bar det fram i nöd och strid, i trots och längtan, i svält och armod. Nu bygger vi den nya tid. Karin Ödebrink, du blev omvald till distriktsordförande. Grattis, hur känns det? Tack så jättemycket. Jag blir alldeles varm i hjärtat, ska jag säga, för det förtroende som visas mig. Och det ska jag försöka förvalta och ta tillvara på bästa sätt. Men naturligtvis tillsammans med alla andra i partiet. Mm. Vad ser du för viktiga frågor som partidistriktet behöver driva framöver? Jag ser bland annat när det gäller hälso- och sjukvården så behöver vi bli ännu mer tydliga i partiet. Vi säger att vi har väldigt högt förtroende hos människor för sjukvården. Och då behöver vi förvalta det förtroendet och komma med tydliga och framtidsinriktade förslag när det gäller sjukvården. Mm. Vi har ju distriktskongress här i Nässjö idag. Hur beskriver du stämningen? Jag tycker att det är en god stämning. Vi diskuterade precis tandvården. Det är också ett område som vi ser att vi behöver flytta fram positionerna i. Och på distriktskongressen gästar också Thomas Eneroth. Någonting du vill hälsa till distriktets medlemmar? Ja, framförallt fortsätt det goda jobbet. Jönköpings partidistrikt är ju riktigt bra nu när det gäller studieverksamheten. Det vill säga att man får ledarutbildning, man får medlemsutbildning, man har bra samarbete med ABF och inte minst Röda Akademin. Så det gör att väldigt många sossar blir bättre på att argumentera och driva politik. Och det andra är givetvis att nu gäller att ge järnet. Vi har ett bra läge, vi har fantastiska möjligheter att faktiskt kunna vinna valet 2018. Både bra politik, det fungerar väl på nationell nivå. Nu gäller det att se till att vi tar hem majoriteten i både kommuner och regioner här i Jönköping också. Mm. Och på måndag så börjar ju vårkampanjen. Vilka politiska förslag tycker du att vi ska skicka med? Jag tycker framförallt, vi har ju en vårbudget bakom oss med ordentliga satsningar, inte minst på polisen för att öka tryggheten, men också socialtjänst och skola för att förebygga så att ungdomar inte hamnar snett. Det är viktiga frågor som jag vet väldigt många, inte minst i dessa dagar, är djupt engagerade i. Men i grunden så är det också så att vi tycker att nu är det läge att investera. Vi har god ekonomi i Sverige, vi ska investera för att möta de utmaningar vi har framöver och vi ska inte hamna i ett läge där allt bara handlar om att sänka skatten. För nu måste vi faktiskt se till att alla får en chans att både komma in i jobb och i utbildning, och vi är på god väg.